Nu får vi träffa miljökämpen Alice Bah Kuhnke som var barnprogramledare, som blev företagsledare och nu är hon också politiker och ska in i EU-parlamentet. Hej, hej! Tjena! Kul att se dig! Hur mår du? Jag mår väldigt, väldigt, väldigt bra. Jag får för mig att du är en sån som tränar, går upp tidigt, tränar och så här superoptimerad morgon. I vanliga fall är det så. Men jag kom hem så sent igår från Bryssel så jag sov nog bara 4 timmar. Har du gjort det? För jag läste någonstans att du har bestämt dig för att inte köra flyg privat i alla fall. Men nu när du åker till Bryssel, kör du tåg eller flyg? Jag åker tåg, men när jag reser runt i Europa och i Sverige som riksdagsledamot, då åker jag tåg. Men Bryssel, ska du åka tåg till Bryssel också? Ja. Hur lång tid tar det? Ja, men det tar lite tid. Det tar lite tid. När jag sen kommer vara ledamot i Europaparlamentet, då har jag också bestämt mig för att flytta till Bryssel. När jag då åker hem kanske 1-2 gånger i månaden och är hemma kanske 3-4 dagar, då kommer jag åka tåg. Och hur lång tid tar det att åka tåg? Ja, men det tar ju ett dygn. Ett dygn? Ja. Och hur lång tid tar flyget? Ja, men 2 timmar. 2 timmar? Alltså, ja. det måste ju komma snabbare tåg. Jo, ja, eller hur? Nej, ja. Men alltså, man borde ju satsa mer på tågen. Ja, snabbtåg. Och det är ju det snabbtåg vi vill göra. Och wifi, high fiber i alla tågen. Ja. Du äter inte kött, eller? Nej, jag gör inte. Nej? Jag är vegan. Ja. Jag blev vegan. Först, nu är det ju så här miljöfråga. Och sen är det även, vad har jag för rätt att ta någons liv? Vi håller på att käla med hundar. Men vad är det som gör att man får bara avliva grisar på det där sättet? Mm. Och att man kan bete sig som mot djuren på det sättet. De lider ju. Också på det sätt som man dödar dem på. Ja, och sen framförallt, det finns bättre alternativ. Om 30 år, om 50 år, då kommer man kolla tillbaka på vad vi gör idag och säga så här: hur fan kunde ni låta det ske? Och ni visste om att det skedde. Och speciellt också det du betonar. Vi har alternativ. Speciellt vi i vår del av världen. Vi har alternativ. Att man behöver äta kött just nu i vissa andra delar av världen. Det är ju en sak. Därför att det inte finns några alternativ. Men vi i några av de rikaste länderna i världen. Vi skulle verkligen kunna skaffa oss energi på andra sätt. Du har ju verkligen lyckats ha en helt fantastisk karriär. Det ska bli superspännande att se vad du kommer göra med EU och Europa. Men du har ju haft motsättningar en stor del av livet. Jag har alltid varit kritiserad. Sen jag föddes, du vet, det var de som ville att min mamma skulle göra abort. De menade att det här barnet skulle få det så svårt i livet med en svart pappa och en vit mamma. Ja, så det fanns ju absolut sådana som menade att jag inte ens skulle ha fötts. Och därefter, från att jag var född, och framförallt från det att jag var kanske 2-3 år, och vi flyttade till Småland, till Hårda, så har det ju framförallt funnits många människor som har gett mig kärlek och lyft mig. Men det har ju också alltid under hela mitt liv funnits människor som inte vill att jag ska synas och höras och finnas. Jag har ju lärt mig och bestämt mig för att välja att inte lyssna till kritik från människor som inte vill mig väl. Varför ska vi lyssna på dem? De som inte vill att du ska lyckas eller jag ska lyckas. De som inte vill att det ska gå bra för en eller att man ska bli bättre. De lyssnar jag inte på. Däremot lyssnar jag gärna och ofta och mycket på kritik från människor som vill att jag ska utvecklas. Vill att jag ska göra bättre ifrån mig. Vill att jag ska lyckas. Man kollar på det här nu och sen så känner man att, nej men ta mobbing i skolan bara, det är ju jättestort med alla sociala medier och sådana grejer. Vad ska man göra? Alltså, jag tror att det bästa man kan göra är att först fråga sig själv, vilken sorts människa vill jag vara? Vad betyder något för mig? Vill jag vara en människa som alla människor ser upp till, som alla lovordar, oavsett vad? Eller vill jag vara någon som kanske några få tycker om och respekterar på grund av just några specifika saker jag åstadkommit? Kommer man fram till att, nej, men jag vill att alla ska älska mig oavsett vad, jag är beredd att göra vad som helst för att det ska bli så. Okej, fine. Vänd kappan efter vinden. Bara gå ut och gör det som prisar de stora folkgrupperna.
Men om du kommer fram till att nej, men jag vill vara en sådan person som några får respektera för just att jag har varit en bra människa eller gjort skillnad inom ett specifikt område, identifiera då vilka de där områdena är. Men och det där är ju inte enkelt och det där kräver sitt arbete, men det är ju jävligt skönt när man väl är där. Då spelar det ju ingen roll. Alla skulle kunna spotta på mig varje dag jag gick till jobbet. Och jag vet att jag är helt okej. Okay. Om du skulle vilja avsluta med lite så här karriärtips. Vad har du för tips för att man ska göra en karriär och lyckas få det man? Fast vet du, jag är ju så dålig på karriärtips. Jag har ju aldrig tänkt så här karriär. Vet du vad det enda jag har tänkt på? Det är ju att jag ska kunna se mig själv i spegeln och inte lalla på. Jag tror att väldigt lite kommer ske i ens liv om man tror att allting bara ska ramla ner som en räkmacka. Vill man ha en räkmacka, då får man för fasen ut och fiska räkorna, skala dem, göra majonnäsen, baka brödet, köpa spisen. Nej men ja! Alice räkmacka. Nej men det finns, ja men man får liksom ingenting gratis. Den som jobbar hårdast i längden, man kommer stötta på folk som har mer tur, mer timing. Men bara man kämpar på och fortsätter på det man verkligen tror på, så kommer man alltid vinna det. Mm. Då spelar vi in ett avsnitt av Framgångspodden då. Vad roligt. Kul att ha er här. Ja, det blir väldigt spännande.